God morgon internet! En sak idag ska handla om hur världens mäktigaste kvinna i framtiden förmodligen är en robot. Eller en robotavatar avatar rättare sagt, och dessutom skapad av ingen mindre än Isabella Lövengrip. Som jag nu hoppas att vi kan sluta sig vanligen känd som Blondinbella, för det är hon ju verkligen inte. Hon är ju en otrolig affärskvinna idag under sitt alldeles egna varumärke. Tillsammans med Pingis Hadenius så skördar hon verkligen enorma framgångar och det är så välförtjänt. För hon är en av de hårdast arbetande människor som jag känner. Isabella var med i Break It Dailys höstlovsspecial och berättade där igen om att hennes målsättning är att hon ska bli världens mäktigaste kvinna. Tycker jag är helt rimligt. Är det någon som kan så är det hon. Möjligen med reservationen att jag tror hon kommer att bli i så fall världens mäktigaste människa för att hon är, ja never mind, hon är kraftfull. Och frågan är då, hur ska man göra det här? För man kan ju inte sitta i Sverige och, och driva ett sånt här imperium bara. Utan det här måste ju naturligtvis skala till hela världen. Och hennes skönhetsvarumärke håller ju på att göra stora framgångar i USA nu. Jättespännande. Det är otroligt inspirerande att följa Isabella. Uh, men för att skala till hela världen så behövs det någonting annat än Isabella. Man, hon behöver klona sig helt enkelt. Och Sättet som hon tänker att klona sig på det är helt enkelt att jobba med en, en, en robot och en, en avatar. Alltså hon säger så här att jag har 13 års erfarenhet och data nu av vad som funkar och vad som inte funkar. Om jag kan paketera in det i en, i en smart databas, lägga lite artificiell intelligens på det, kombinera det med, med det vi kan lära om specifika kulturer. Hon nämner att en frukost i Sverige ser helt annorlunda ut än en frukost i Japan till exempel. Så kommer hon att kunna klona sig själv. Och Det som jag då det som snurrar igång hos mig, då för det där hade jag ju hört innan, men det som snurrar igång hos mig då det är att när man tittar på den här tekniken, hur otroligt avancerad den har kommit att bli. Och väldigt mycket av det har ju handlat om deepfakes. Alltså hur det finns programvaror som idag, förvisso ganska taffligt men vi kan ana potentialen, med både röst och video kan, kan framstå som eh, Donald Trump eller Obama eller eh, Olof Palme om du så vill. Alltså du sätter dig ner och skriptar helt enkelt och sen så låter du den här eh, personen datorgenereras och och de, man kommer ganska nära idag. Men det händer så mycket mer på det här området. Då fanns det en artikel i ink.com, en publikation som jag kan rekommendera er att läsa, enc.com. Där en, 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 en återkommande skribent som heter Jeffrey James, som också sysslar själv som hobby egentligen med datoranimationer, skriver en, en artikel med rubriken The Next Billion Dollar Disrupt. Och, och det handlar alltså om, det handlar om hur tekniken för att göra den här sortens animeringar, för vi vill kalla dem, eller realtidsrealanimeringar, nu håller på att bli så bra och så billig att han förutspår att, att hela filmindustrin kommer att gå sönder fullständigt. Och det där är intressant ur flera olika perspektiv tror jag. Det ena det är ju det här rent känslomässiga som vi hela tiden måste brottas med. Alltså va, vilka krav ställer jag på sanning och trovärdighet? Och på tal om podden med Isabella så avfärdar ju hon det här med trovärd trovärdighet fullständigt här. Hon säger att de, de historier vi vill ha i framtiden, de, de personer vi väljer att följa, det vi intresserar oss för, det handlar nästan uteslutande om inspiration, alltså vi vill, vi vill bli inspirerade. Nu tror jag inte att det är fullt så enkelt utan det finns ju fortfarande flera av de här klassiska boxarna när det gäller kommunikation, alltså utility med, med nyttan, vi har, vi har information, vi har, ja, ni, ni är med alltså, Men på alla de här områdena egentligen så kan vi utmanas av det faktum att, att relativt snart så behöver jag inte rent fysiskt sitta här och, och prata med er. Utan det kan lika gärna vara en, en avatar som gör det. Som är helt människoliknande, som pratar på ditt språk, som vi kan dra det hela vägen ner till individualisering. När vi kan generera det här i realtid med full hastighet så finns det ingen anledning att inte jag ska prata med dig specifikt på ditt språk. Inte bara, det, det tala, alltså, inte bara ditt modersmål utan också dina, dina ord, dina, att anpassa det jag säger efter ditt ordförråd och så vidare. Och, och, om den första aspekten var att vi måste förhålla oss till hur vi tar emot det här och hur vi liksom accepterar den här utvecklingen. Så är ju den andra aspekten, hur producerar vi? Och här kan man ju se då hur vi hade den här gamla desktop publishing revolutionen, när du helt plötsligt inte behövde en stor tryckpress och ett sätteri för att kunna skapa en, en relativt professionell produkt och, och hur det revolutionerade världen. Och sen har vi haft samma rörelse egentligen på webben, där det inledningsvis när jag började jobba med det 93 var ett jäkla handknackande. Alltså det var motsvarigheten till, till forna tiders sätterier för att få ut någonting som ser ut som aftonbladet.se på nätet. Till hur du idag bara sätter ihop olika bibliotek, du kör Wordpress, du kör ett tema som någon annan har byggt och det enda du, inom citationstecken, det enda du behöver göra det är att leverera innehållet. Eller som nu när jag sitter och gör det här, det är förvisso en otroligt enkel produktion men den hade varit omöjlig att göra för 20 år sedan med, med den tidens teknik och idag kan vi. Så att det här är liksom, vad vi måste börja förhålla oss till nu det är ju inte bara då som sagt hur vi tar emot det här utan det är också hur vi producerar det här. Så vilken roll kommer du att spela i den här framtiden där det är lika enkelt att göra film, fin film som det är att, äh, att skriva en bloggpost eller en uppdatering på Facebook. Det behöver vi fundera på. Jag tycker det är sjukt spännande. Jag länkar till den här artikeln också, så tycker jag att ni ska hålla koll på Isabella. Ses vi imorgon igen. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Ja, vi ses imorgon.